funderar på att testa den här ändå. Jag har aldrig pratat med en sån här mycket förut, men det är inte bra. Jag struntar i det här, så kör vi så här. Ja, informationsteknik då. 300 högskolepoäng. Vi har alltså bara en civilingenjörsutbildning. Vi har ingen högskoleingenjörsvariant. Så det är 5 år som gäller. Jag heter Daniel, är 21 år och tog studenten från teknikprogrammet på gymnasiet 2014. Jag sökte sedan till Chalmers direkt där på hösten till datateknik. Nej, jag sökte till informationsteknikprogrammet. Men jag kom inte in. Man behövde ha 18,59 för att komma in på IT det året och jag hade bara 18,58. Så det var lite segt. Då var jag precis på gränsen. Men jag lyckades faktiskt på något sätt byta över från data till IT till mitt andra år. Så nu går jag ändå mitt 3:e år här på IT-programmet. Eller vi tar och väntar där lite grann först och främst. För nu har ju Fredrik pratat lite grann om skillnaden mellan data och IT. Ja, för att ta det kort igen då. Båda får ju hårdvara och mjukvara, men man brukar säga att data spetsar sig lite mer mot hårdvara, medan IT spetsar sig lite mer mot storskalig systemutveckling, alltså det är mycket mjukvara helt enkelt. Jag kände ju så här att om jag inte hade funnits data och IT på Chalmers så hade jag troligen inte varit på den här skolan överhuvudtaget. För det som intresserar mig är då programmeringen och mjukvaruutvecklingen. Men det är ju en civilingenjörsutbildning, så vi får ju ändå väldigt mycket matematik, och vilket jag inte tycker är speciellt kul. Jag har aldrig varit bra på matte. Men samtidigt, om man verkligen brinner för programmeringen och vill bli mjukvaruutvecklare eller hårdvaruutvecklare i det här fallet, så lyckas man alltid ta sig igenom matten på ett eller annat sätt ändå. Det har faktiskt gått bra för min del i alla fall, trots att jag aldrig hade högre än C i någon mattekurs på gymnasiet. Men vad är det då som vi läser för någonting på IT? Det här är ett exempel på obligatoriska kurser vi har. Vill ni se en lista över alla obligatoriska kurser så kan ni gå in på itdata.tk. Det gäller både för informationsteknik och datateknik. Men till att börja med grundläggande programvaruutveckling. Första programmeringskursen som vi läser på IT. Och här får man verkligen programmering från grunden. De förutsätter inte att man ska ha läst någon programmering tidigare. Man förutsätter alltså att det finns studenter som är helt nya på det här området. Så att det behöver inte ha programmerat innan, alltså precis som Felix sa innan. Sen har vi en kurs som heter Design och konstruktion av grafiska gränssnitt, som också ligger i ettan, som inte finns på något annat program jag vet. Här lär man sig hur man designar mjukvara så att det ska vara så användarvänligt som möjligt för olika målgrupper. För man behöver designa på olika sätt om man ska rikta sig till pensionärer eller om man ska rikta sig till småbarn. Då finns det ju en massa saker man behöver tänka på. Så det får man lära sig där. Som IT-ingenjör är det väldigt viktigt att kunna kommunicera med olika typer av människor. Det kan dels handla om internt inom företag med sina kollegor till exempel. Men även externt med kunder. Så därför har vi ett par kurser inom kommunikation och ingenjörskompetens där vi lär oss både hur man talar och skriver med olika människor. Sen när man är programmerare så är det väldigt viktigt att man kan lösa stora komplexa problem. Det kan vara problem som men man känner till en början att det finns ingen lösning på det här. Så kan man känna i alla fall innan man har läst den här kursen i matematisk modellering och problemlösning. I den här kursen får man lära sig att bryta ner stora komplexa problem till små delar för att sedan kunna lösa dem. En väldigt tuff kurs. Jag tror det är den tuffaste kursen jag har läst hittills på Chalmers. Men den är väldigt givande på samma gång. Så den är fin. Vi var inne på det här med att man ska kunna kommunicera med olika typer av människor också. Och då behöver man ju kunna beskriva sin mjukvara som man ska utveckla. Och det kan man göra med hjälp av diagram av olika slag. Det finns massa olika typer av diagram man kan använda för att modellera program. Vissa lämpar sig mer för att visa för sina kunder och vissa lämpar sig mer för att man ska kunna visa dem då för sina arbetskamrater så att alla är på samma plan. Och det här är bland annat det man får lära sig i kursen Modelldriven mjukvaruutveckling. Men om ni vill se resten av alla kurser som vi läser så finns det då på itdata.tk. Tänk er nu ett stort IT-bolag, till exempel Spotify. Det är ju inte en människa som har suttit och gjort hela Spotify, utan det är ju kanske någon som har gjort spellistfunktionen.
någon som har gjort play- och pausa-funktionen, någon som har gjort artistbiografisidorna till exempel. Därför är det väldigt viktigt att man kan samarbeta med alla typer av människor. Vilket man då får lära sig väldigt mycket på IT-programmet. För vi har nog fler projekt och grupparbeten än vad någon annat program på Chalmers har. Arkitektur har väldigt mycket projekt också, men vid sidan av dem kanske. Så att vi kan ju ta ett exempel här. Objektorienterat programmeringsprojekt. Tror den kursen byter namn till bara projekt till 2an. Till nästa år ska jag säga. Den ligger i början av årskurs 2 i alla fall. Och är en väldigt bred programmeringskurs. För man kan göra i princip allt som har med dator- och mobilapplikationer att göra. Många väljer att göra ett spel i den här kursen för att folk tycker det är kul. Själv så gjorde jag en social media, så att det går ju alldeles utmärkt det också. Gruppen om ungefär 4 personer som man samarbetar med. Och här är då alltså programmeringen, det som man har lärt sig i de första programmeringskurserna på Chalmers, det som är huvudfokus. Sen så har vi även något som heter Software Engineering Project som kommer lite senare i 2an. Här så gör man en Android-applikation och den är lite mer strikt den här kursen än vad den första är. I den här kursen så får man en given målgrupp. När jag läste den här kursen så skulle vi göra en app för nyanlända i Sverige för att de skulle lära sig svenska snabbare. Så att vi gjorde en språkupplärningsapp kan man säga. Lite större grupper, ungefär 6 personer. Och här ligger inte fokus på programmeringen utan snarare projektprocessen. Hur man driver ett projekt, hur man planerar ett projekt och samarbetar med sina gruppkamrater. Och så har vi då kandidatarbetet som vi fick en liten fråga om här alldeles nyss, som man gör då i 3an. Men i stort sett alla kurser som vi läser har laborationer av något slag, åtminstone programmeringskurserna. Och de här gör man då oftast i grupp av 2 personer, så man jobbar aldrig ensam egentligen. Det är aldrig så att ni behöver utveckla någonting själva. Vad händer då de 2 sista åren? Jag kommer inte gå in i jättemycket på detta, men det här är i alla fall de masterprogram som är kopplade till IT-programmet. Vi har garantiplats på Software Engineering och Interaction Design and Technologies. Så de är det garanterat att vi kommer in på efter kandidatexamen på IT-programmet. Men man kan även söka till dessa som står här nere. Man skulle ha sugen på några av dem. Så här, det här är en grej man kan göra efter utbildningen, efter de här 5 åren på Chalmers. Det är ganska självklart att man kan bli programmerare, att man kan bli systemarkitekt, att man kan utveckla mobilappar eller bli interaktionsdesigner. Men vad man kanske inte tänker på direkt så här när man tänker IT, det är ju det projektledare. Det är väldigt många som blir projektledare eller chefer på IT-bolag efter att ha läst IT-utbildningen. Eftersom vi har då så pass mycket kurser inom kommunikation och ingenjörskompetens till exempel, och även vi har så pass mycket i projektform. Så jag kommer upp personligen inte bli programmerare. Jag planerar att inte skriva en enda rad kod efter min utbildning på IT. Jag vet, det kommer jag säkert göra ändå. Men utan det här hade nog passat mig i alla fall. Det vi ser här till höger är exempel på företag som man kanske kan hamna på sedan efter utbildningen. Vi känner nog till majoriteten av dem i alla fall. Men det är bara exempel såklart. Vid sidan av själva plugget på IT så finns det även volontärarbete man kan göra. Vi har något som heter CESAR, Computer Education in Southern Africa. Ett volontärprojekt som går ut på att IT varje år skickar ner 3 studenter till södra Afrika för att installera datorer där på avlägset belägna skolor på landsbygden och även lära lärarna och eleverna där hur man använder en dator och hur man kan integrera det i utbildningen. Jag är en av de som ska göra det i år, så det ska bli väldigt spännande. Jag har precis fått datorerna som doneras av Göteborgs stad och så ska vi installera mjukvara på det och sen skicka ner till Afrika. Så att om ni är sugna på det så är det någonting man kan göra under sin tid på IT-programmet också. I övrigt, om ni skulle ha fler frågor så har vi ju monten där ute. Vi har ganska mycket tid över eftersom vi började tidigare också. Vi kan nog stanna här en liten stund med. I övrigt, itdata.tk, vår webbsida, där finns egentligen all information man kan tänkas behöva om våra utbildningar. Vill även slå ett extra slag för vår besöksdag nästa måndag. Så om ni är sugna på att titta runt i våra lokaler uppe i huset här på campus så
Är ni varmt välkomna då? Vi kommer finnas på plats också om ni vill ställa fler frågor. Och det kommer ställas ut lite andra projekt ni har kanske sett. Det är IT-projektet som är montat här, men vi kommer nog ställa ut lite fler projekt under den här dagen. Och sedan på kvällen så har vi en vårmiddag som ni är varmt välkomna på. Den är gratis om ni anmäler er. Ni kan anmäla er från vår monter eller från itdata.tk. Men viktigt att nämna här är att anmälan stänger idag, så gör detta direkt mer eller mindre när ni går ut härifrån. I övrigt så får jag väl tacka för oss, jag och Felix. Och om vi har några fler frågor så kan vi ta det nu direkt. Någon som har någon så här allmän fråga? Direkt? Nej, men annars så ses vi kanske